Tjena allesammans, Filip här. Nu i påsk så är det äntligen dags för Elmia-mässan i Jönköping. Det är en av Europas största bilmässor och vi kommer ställa ut där med en fet monter. Vi kommer ha massa kunnig personal på plats som är riktigt sugna på att prata bilvård och lite tävlingar och sånt. Så att då är frågan, varför ska ni komma dit? Jag hoppas att vi ses på Elmia för att det är ju som sagt typ Europas största bilmässa. Men framförallt så kommer vi på Autoroute vara där och vi vill träffa dig som kund. För att stå och snacka bilvård, kan hjälpa dig och guida dig för att hitta rätt produkter. Men framförallt så kommer vi dela ut produkter, det kommer finnas gratis grejer. Och det kommer vara andra tävlingar som vi kommer också ha. Vi kommer sälja produkter på plats i vårt stora fina sortiment. Så jag hoppas verkligen att vi ses på Elmia. Det blir alltså första gången Nordens största bilvårdsbutik på nätet är på plats på Elmia. Och det är inte bara det, utan i samband med den här helgen så firar vi också på Autoroute 5 år. Så vi hoppas verkligen att ni dyker upp på Elmia, för där kommer vi vara och vi är sjukt taggade på att dra dit, träffa er kunder och surra bilvård. Kom dit, ni kommer inte ångra er. Vi ses där. Det gör vi. Ciao.